Då är det dags att göra som jag hade sagt till mig på bloggen. Omröstningen ska göras. Jag tycker inte det är roligt att det redan är världskullen. Man är lite svårt att filma samtidigt som jag åstadkomma det här förslaget. Man vill tacka även en läsare helt fantastiskt fenomenalt mycket för att ni upp den här underbara valet i omröstningen. Här har vi då alltså spektat lite på det kanske förrätta med det så här. Läsarna var ju den här i alla fall. Det ser man, kan du färga den gröna. Vad ska man göra? Vad ska man göra?